Vad är det för konstigt ljud? Det är som allt annat idag. Ah, det är video! Lauterbach, det är video. Kom och var med i video. Nu är det så här att nu är det första dagen. Inte första dagen. Men första dagen i det här programmet för Charlotte Lauterbach. Ja. Se så vacker Charlotte Lauterbach är. Med sitt härliga hår. Ja. Trollhår skulle jag säga. Och vad har du fått idag av mig? Kärlek. Och mer? Uppmärksamhet. I fysisk form? Massage. Just det, massagen. Jag är fantastiskt bra på massage. Är jag? Ja, det är du. Vad är jag? Ja, det är du. Det var väl ganska kort. Han är fantastisk. Det var kort, men för kort. Ja, men jag är inte det. Där har vi ju, där är producenten. Hon är med. Vinka. Vår bästa producent. Ja, Maria Granqvist. Hon är med hela turnén. Och nu är det ju turné idag, inte bara vi i studion. Men sen blir det ju golfturnering. Ja, det, och det kommer bli väldigt spännande eftersom Ibom och Charlotte Lauterbach är fantastiskt värdelösa på allt som har med sport att göra. Och kanske speciellt golf. Du vet att vi har den här då, så att vi kan dela ut. Ingen sommar utan reggae. Och på den här skivan finns också Dr. Alban. Är det reggae? Ja, tydligen. Den delar vi ut i alla fall. Eller hur? Det ska bli skönt. Så hela jäkla veckan och nästa vecka också är Charlotte Lauterbach med. Ja, vi ska till Lysekil, det blir kul. Lysekil? Välkomna! Lyssna i radion. Hej, hej! Vad är det du brukar säga? Tills dess mår bäst. Just det, jag brukar säga god eftermiddag, puss och kram.